Hej och varmt välkomna till Avanza Play. Nu är det är lite så här, jag höll på att säga myssnack idag. Det är inte meningen, för att det är lite alla helgona snack. Men det kan ju vara lite mysigt också så här i första helgen i november när alla helgona är. Ja, det kanske är lite mysigt också för de bolagen. Nu går jag lite grann händelserna i förväg som vi kommer prata om och minnas den här dagen. Kan vi ju, Filip, mysa över lite grann att vi inte hade dem i portföljen i alla fall. Ja, det ska vi verkligen säga. För att den här veckan har ju både Halloween i sig och alla helgon. Och alla helgon då är vi liksom minns när och kära som har gått bort. Och sådär. Och sen är det alla helgon när man skrämmer lite och så. Och det här blir liksom mixen av det. Halloween då, när man skrämmer. Ja, förlåt. Just. Och det här blir väl då, vad ska vi säga att det här blir då? Halloween, skrämma investerarna. Eller åtminstone titta på hur det har kunnat gå tillväga tidigare. Ja. När det inte riktigt blir som man har tänkt sig. Precis. Så får vi försöka lära oss någonting. Så rubriken är alltså bolagen vi minns. Då blir första frågan så här till dig då. Har du något sånt här, har du ägt något bolag som har gått i konkurs och som har blivit en surdeg för dig? Nej, det har jag inte. Jag menar, jag gillar ju stora, fina, kvalitativa bolag som kanske inte riktigt går i konkurs, det har jag inte varit med om. Samtidigt så är det inte de bolagen som fördubblas till imorgon heller. Så Nej. Det blir ju någonstans en avvägning. Men jag kommer från Boden. Northland Resources var ju jättepopulärt där uppe. Det var många lokalt i bygden som ägde bolaget. Så det är ju ändå många, det jag kommer från som kanske har varit med om det i närtid just på grund av det bolaget. Jag tror, jag har ju sagt tidigare att jag är bra på att glömma tråkigheter. Men jag har faktiskt inte haft några aktier, tror jag, som har liksom kursat. För ofta tror jag att det kan vara så att det är någonting man minns i så fall. Därför att har man en sån surdeg så brukar den ofta kunna ligga kvar i ens portfölj ett tag. Det vet jag liksom att många kunder hör av sig ibland ju och liksom tycker att så här, den här surdegen kan man inte få bort den. Men ofta är det så att den ligger kvar i det på något. Ja, och då får man liksom fall göra så. Nu ska vi inte uppmana till det, men då kanske man får öppna en ny depå och sen så föra över värdepapperna till den här depån och så får just ja, men den här, precis, dels för att få liksom, på riktigt faktiskt bli av med den, för att man vill inte se den där varje dag om man då har en konkurs bakom sig eller ett bolag som har kursat. Men sen kan man ju också ha den här depån då kanske som ett museum. Just det. Att man går in och tittar det här museet i alla fall en gång om året och kommer ihåg och minns lite grann att ja, men det här är bolag som jag ägt, de har gått i konkurs. Vad lärde jag mig av det? Just, och är det så att man lär sig någonting av det här också? Så de har ju fått lite valuta för den här pengarna, även fast det är tråkigt. Så blir det ju liksom en lärpeng, för lär man sig någonting av misstaget, ja, men då har man fått en liten valuta för pengarna. Warren Buffett säger så sagt, learn from your losses. You paid for them. Och därför kanske man ska ha det här museet. Ja, men bra. Det är viktigt med lärdomar. För de misstag kommer vi göra. Sen hoppas vi att man liksom ska slippa att det ska gå så långt att bolag hamnar i konkurs. Men vi ska kika på några sådana bolag som vi faktiskt har åkt hela vägen dit. Och det första vi ska titta på är ju Enron, som är väldigt omtalat och liksom känt i de här sammanhangen. Det är ju, eller var, ett energi- och råvarubolag från Texas i USA. Som 2001 då gick omkull. Det var 2 december då, så ansökte de om konkurs. Och då var det faktiskt den största konkursen i USAs historia, när 63,4 miljarder dollar försvann. Ja, det var, man skulle kunna säga, det var ju en tidig julklapp, fast en inverterad tidig julklapp. Det var ju inte så roligt. Ja, riktigt, riktigt tufft alltså. Och då kunde vi ju se också så här att, för vi har gått tillbaka och liksom tittat, hur såg det ut innan och så här. Och det här, den här aktien hade ju liksom stigit enormt kraftigt ju, liksom perioderna innan. Du plockade fram till siffror på att mellan 1990 och 1998 så steg deras aktie med 311%. Det är inte dåligt. Det är inte dåligt, men det intressanta är ju att det här var ju bara marginellt över S&P 500, som i USA är de 500 största bolagen. Så även fast aktien viktigt upp, ställer relation. Ja, för även fast aktien gick upp väldigt mycket, så uppenbarligen så var det så att den gick inte upp enormt mycket mer än börsen generellt. Nej, bra. Vilket är lite intressant. Ja, det är jätteintressant. Då kanske inte stack ut så mycket. Men när man liksom ser såna här siffror, för du plockar också ut att 99 steg den 56% och 87, eller 2000 steg den 87%. Det är liksom enorma uppgångar
på ett år. Ja, för de åren specifikt, de isolerat 99 när den gick upp 56% och år 2000 som du sa när den steg upp 87%. Mm. Där hade du börjat vända ner. Både i Sverige och USA. Ja. Så där sticker det ju faktiskt ut. Ja. Och i slutet på 2000 så var ju bolaget värt rätt mycket pengar. Hur såg värderingen ut då? 60 miljarder US-dollar i slutet på 2000. Mm. Jag menar, nu har inte jag i skallen rakt upp och ner vad dollarn stod i där. Nej. Men idag står den i 8,30, 8,35. Så att jag menar, det är ganska stora pengar det här. Det där. 6 gånger 8 är 48, 480 miljarder. Mm. Det hade varit på håret det största bolaget i Sverige. Just det. Om vi då inte räknar med AstraZeneca som är reggade utomlands, utländska i sin... men man kanske kan tycka att de är lite svenska. Men det är inga små bolag. Nej, det är enorma kolosser det här ju. Och vi kikar lite på P-talen och sådär också. Ja. Price to book. Exakt. Berätta. P-talet, för de som är lite mer nördiga, så måste vi ju säga att P-talet på Enron, när det var som allra gladast, så var P-talet 70. Det kan vi ställa sig i relation till det framåtblickande P-talet på Stockholmsbörsen år 2000 när det var riktig hysteri, IT-hysteri innan det kraschade. 7 mars så var framåtblickande P-talet 29. Mm. Och att ett bolag har 70, kanske rationellt om man växer jättemycket. Ja. Då får man någonstans ställa i relation till tillväxten. Men price to book, alltså hur många gånger det bokförda värdet man betalar, så betalar man 6 kronor för varje bokförd 1 krona. Så att det var ganska högt värderat i den bemärkelsen. Man betalade rätt mycket för egna kapitalet, man tänkte att de skulle vara värdeskapande, riktigt värdeskapande framgent. Plus att värderingen visar att man hade stora framtidsförhoppningar på det här bolaget. Men så vart det ju inte riktigt. Nej, det blev inte riktigt så. Och konstigt kanske, för att Forbes utsåg ju det här till ett av USAs mest innovativa bolag också. Då känns det som så här, det här hängde kanske ihop med liksom IT-eran där. Men, och sen vill jag också säga att i just USA, backar vi tillbaka ett antal årtionden, så var det mycket olje- och energibolag som var en rätt stor del av amerikanska marknaden. Mm. Och idag så har vi ju techbolagen som vi har pratat en hel del om här, som har tagit över stafettpinnen från de här råvarubolagen och energibolagen. Mm. Idag när vi säger att bolag är innovativa, så tänker vi kanske inte riktigt på energibolag, utan det är ju ofta techbolagen vi tänker på. Exakt. Men den 16 oktober då, så, och då är vi inne 2001, så kom då Enron med en rapport, och då gjorde man en nedskrivning på 1,2 miljarder amerikanska dollars. Mm. Och nedskrivning då innebär ju att så här, man säger att vi har sagt att vi har ett värde på vår balansräkning som helt plötsligt inte finns längre. Vi har kommit på att det var nog inte så mycket värde i det här. Man har skrivit av det av en eller annan anledning. Och det här är intressant att komma in, för att både du och jag har pluggat ekonomi. Och när man pluggar ekonomi i det här landet, säkert många andra länder också, så används ofta Enron som ett exempel, därför att det var lite så här redovisande revisionsskandal i det här. Därför att man hade då liksom, genom partnerskap i liksom dotterbolag, så var det liksom därifrån som man gjorde den här nedskrivningen. Där man i efterhand då har vi sett liksom att man hade trixat lite kanske då med redovisningen för det här. Så att, ja, man, vad ska vi säga? Ja, men vi ska väl säga att det är därför i dagsläget när man läser årsredovisningar, ja, så har man ju en revisor som också granskar uppgifterna här och liksom bedömer att ja, men det här är korrekt enligt god redovisning, ser du allt vad det kan tänkas vara, och det är fläckfritt, vi har inga anmärkningar. Och då ska man ju som investerare, du och jag, känna så här, men vad bra att man känner sig trygg i det där. Man känner sig trygg, man känner att en extern part ändå har granskat uppgifterna och liksom sagt att okej, det här ser bra ut. Mm. För här i det här exemplet så ser vi ju uppenbarligen att det kanske inte alltid ser bra ut. Och vi kan ju inte riktigt värja oss. Nej. Från när man är kanske då i maskopi till och med de som faktiskt ska granska innehållet och säga att det är korrekt. För så var det i det här fallet, där de här partnerskapen då inte togs upp i balansräkningen. Och det var den här då revisionsfirman då som heter Arthur Andersen, idag de kände som Accenture. Då var det nämligen så att det här bolaget jobbade både som att liksom sätta upp och liksom konsultade Enron i att liksom göra smarta redovisningslösningar. Och sen skulle man också granska det här, och det är ju inte så lämpligt. Det är konstigt om en granskande myndighet, nu är inte det en myndighet, men om vi tittar, vi bara jämför med myndighet, att både den som utför och granskar i samma bolag. Jättekonstigt. Det är lite, du gillar ju sport och sådär. Vi tar AIK Djurgården exempelvis, som säkert många av våra tittare också tycker är lite kul sådär. Jag har ju börjat försöka lära mig de här sportanalogierna. Ja. Och det hade varit konstigt om en fotbollsspelare exempelvis hade spelat i ett av lagarna och samtidigt varit enväldig domare. Ja, precis. Det funkar ju
ju inte riktigt. Bra jämförelse. Och så blir det ju i det här fallet. Så sånt här får man ju akta sig för. Men det går ju inte riktigt att värja sig. Snarare kanske försöka lära sig historien. Hur har det gått till tidigare? För att åtminstone vara medveten att sånt här kan tyvärr förekomma. Exakt. Och vi ska använda de lärdomarna lite på slutet sen och se hur man som aktieägare ska tänka då i såna här fall. Men jag tycker att vi går vidare då och kika på nästa bolag. Ja, och nästa bolag ligger ju snarare än närmare tiden. Det är Lehman Brothers, en anrik investmentbank från 1850 som faktiskt gick i putten här under finanskrisen. I Sverige så började börsen gå ner 13 juli 2007, 15 september 2008, det vill säga mer än ett år senare, så följer Lehman Brothers. Man räddar den inte. Man har funderat lite grann med det här too big to fail i bankvärlden och att skattebetalarna ska gå in och rädda banker och sådär. Och det gjorde man ju inte när det kommer till Lehman Brothers. Nej. Fjärde största investmentbanken i USA. Och det här fick ett enormt eko i den finansiella världen och påverkade väldigt, väldigt många. Inte bara de som var liksom insyltade i det finansiella hjärtat, utan det påverkade rätt många. Vi hade svenska kommuner i Sverige som hade lånat ut pengar och förlorade sina pengar. Just det. Vi märkte någonstans där att det globala finansiella systemet var mycket, mycket mer sammanflätat än vad vi tidigare kunnat tro. Ska vi visa den här bilden också, bara jämföra den här med Enron? Ja, men det kan vi göra det? Ja, men vi visar den här. Och då ser man ju här hur otroligt stor den här konkursen var. Alltså över 600 miljarder dollar i tillgångar. Det är alltså den största konkursen i världshistorien. Och någonstans, det här började ju med att vi hade ju subprime-lånen i USA där man lånade ut pengar till människor som kanske inte riktigt skulle låna pengar för att man kanske inte riktigt klarade det. Och när man börjar inse det här och bostadsmarknaden börjar vika, då var det lite jobbigt för Lehman Brothers som var emittent för många av de här produkterna och hade paketerat ihop dem och sålt dem vidare. Och det gick tills det inte riktigt gick längre. Kan vi översätta emittent som utgivare kanske? Ja, absolut. Ja. Det kan vi utgivare. De stod risken helt enkelt. Ja, precis. Och vi har väl sagt det här någon gång tidigare, men om jag lånar ut pengar till dig och du är fullt medveten om att jag kan betala tillbaka det jag lånar till dig, vilket du litar på, men om jag då är beroende av en person här borta som går i personlig konkurs och inte kan lämna tillbaka pengarna som han är skyldig mig, då får inte jag tillbaka mina pengar och då kan inte jag betala dig. Och det var lite grann det här som hände också, att det blev en kedja. Det finansiella systemet var så sammanflätat att det blev en kedja, det blev en dominoeffekt. Kreditmarknaden frös till is, man vågade inte låna ut pengar mellan varandra i finansiella system. Man visste inte vem som satt på Svarte Petter och sen så vart det liksom en kakafoni där ute. Och det bygger mycket på, för hela finansmarknaden bygger på förtroende ju. Precis som du säger, att så här, om du och jag har ett lån mellan varandra så bygger det på att jag har förtroende för dig och du för mig. Men om du sen har blandat in liksom, en tredje part här borta som jag inte känner och som jag inte vet, så blir det ju en dominoeffekt när det bryts. Och det fanns mycket risker i det finansiella systemet som man inte riktigt hade vetskap om heller. Man visste inte riktigt vilka risker som fanns insemellan olika institut och från tredje part vad kan tänkas vara. Det har varit mycket regler i kölvattnet efter finanskrisen som banken och finanssystemet kan tycka kanske lite jobbiga, men det finns väl en sund tanke bakom att man ökar upp reglerna. För det här vill vi inte vara med om någon fler gång. Det var ju en enorm effekt på finansmarknaderna. Vi träffade ju Mireille Nadler på Credit Suisse när du och jag var på investerarresa i USA. Och hon jobbade ju på IR-avdelningen, alltså Investor Relations på Lehman Brothers, när hon skickade ut det här pressmeddelandet om att nu går det inte längre. Hon ville ju inte prata vidare om det. Vi var ju lite nyfikna. Men det kan man ju förstå, för det, det blir ju liksom en tragedi för alla. Ja. Alltså, och precis som du inledde med också, det här med att någonting är för stort för att rasa, så var ju precis Lehman det liksom undantag som bekräftar regeln någonstans då. Att så här, men det kan hända. Ja, och i och med att de var så stora också. Ja. Så även de människorna som inte hade haft direkta affärer med Lehman påverkas ju i alla fall. Det kanske är din mormors pensionspengar. Visst. Och det kanske någon annan person som har sparat till en drömresa och har köpt någonting som man trodde var jättesäkert och sen så faller det liksom. Det blir en kakafoni, men jag har ett tips på lite videofilmer som bra, man kan se. Bra, jag tänkte precis för på det. Enron, The Smartest Guys in the Room, hade vi på Enron som just vi pratade nu nyligen. Ja. På Lehman Brothers, i och med att det här har varit liksom den största krisen i modern tid innan, eller efter depressionen egentligen, slutet 20-tal, början 30-tal, så finns det ganska många filmer kring finanskrisen. Vilken är din favorit?
Ja, men favoriten. Jag tror att Margin Call tror jag nog är favoriten faktiskt. Det är lite grann en dokumentärfilm fast i spelfilmsformat. Med väldigt bra skådespelare också. Ja. Så Margin Call är en lite dokumentäraktig fast i spelfilmsformat. The Big Short förklarar lite mer kanske just kring subprime marknaden och det, alltså där gick poletten ner för mig tyckte jag, för att de här subprime lånen och liksom hur det här liksom nätet av liksom skitprodukter, om man får säga det, som byggdes upp och som sen raserades, förklaras enormt pedagogiskt redan, och så är det ju också en väldigt spännande liksom spelfilm. Ja. Och sen för det är ju det man gjorde då med den typen av produkter, att man bakade in, man tog lån som var jättebra med kunder med jättebra betalningsförmåga, och sen så adderade man lite lån som man lade lite grädde där på. Ja, man lade lite på toppen där det var lån från kunder som kanske inte riktigt hade lika bra återbetalningsförmåga. Mm. Och sen så sålde man det här som en toppfräsch produkt. Det är lite grann som att sälja gamla ägg. Precis. Men jag tror att en äggbonde... En sur grädde då. Ja, sur grädde. Jag tror en äggbonde skulle nog inte drömma om att sälja gamla ägg. Nej. Men här gjorde man ju faktiskt det i det finansiella systemet, och det fick ju verkligen efterverkningar. Och sen har vi även Inside Job. Just som är lite mer åt dokumentärhållet och pratar lite grann om excesserna i finansmarknaden under det här skeendet helt enkelt. Vi har ju också några svenska exempel, och då ska vi kika på det första som heter Prosolvia. Här ska jag säga att jag lärde mig en del bara av att liksom när vi gjorde research till det här, för det här hade inte jag riktigt koll på. Vi är fortfarande unga på den här aktiemarknaden. Ja, vi är fortfarande unga. Jag vill bara säga att lärdomen från Lehman Brothers är också att det finansiella systemet var mer sammanflätat än vi tidigare kunnat tro, och det fick en dominoeffekt. Prosolvia, då backar vi bak till ITH sen egentligen kring... Ja, efter kanske Rysslandskrisen 98, och sen hade vi Long Term Capital Management, en hedgefond med prisbelönta Nobelpristagare som också gick i putten. Därefter fick vi en ganska ordentlig uppgång ända fram till 7 mars 2000. Det var ett ordentligt uppställ. Vi har nog inte sett riktigt, det saknar nog lite grann motstycke i modern tid i Sverige med den riktiga uppställen vi fick på börsen och IT-bolagen som var lite för tidiga. Men där har vi IT-företaget och Prosolvia, grundades i Göteborg 88. Så det var ändå inte ett jättenytt bolag. Nej. Det hade funnits en tid. Och arbetade med interaktiv visuell datorsimulering. Det låter säger väldigt... ingenting. Nej, det säger ingenting heller, men det låter väldigt techigt i alla fall. Var inte det, liksom, det var inte så det var då också, liksom, att så här, det lät flashigt och coolt, och så var det ingen riktigt som förstod vad det var. Ja, men så var det nog. Ja. Så var det nog. Och det här bolaget anklagades 98 för att ha blåst upp vinsten lite grann, vilket i förlängningen då ledde till en konkurs och ett av Sveriges största brottsmål. Men det intressanta här är att de fick en utnämning 97 av Dagens Industri som årets tjänsteföretag. Sen senare samma år så börsnoterades Prosolvia till kurs 115 kronor per aktie. Om det var så att det var ett täckningsintervall eller om det var en fast kurs, det förtäljer inte historien. Nej. Det är någonting vi blir lite så här griniga på när vi ser idag. Sätt ett fast pris när man ska börsnotera och inte ett intervall. Nåväl. Ett år senare var kursen 388. Oj. 115 till 388, så den gick ju upp väldigt, väldigt mycket. Värt 4,7 miljarder. Så i Stockholms mått med inget jättestort bolag, nej. Men fortfarande 4,7 miljarder, det är ändå en ansenlig summa. Det är det. Jag tror att det största bolaget i Sverige ligger väl på 420 miljarder, i räknat med AstraZeneca då och de här. Nej. Så, men runt 400 miljarder någonstans, så att, men någorlunda stort i alla fall. Och redan i april 98 så ifrågasatte Dagens Industri Prosolvias bokslut då för 97, det vill säga när de kom in på börsen. Och de anklagade liksom bolaget för att medvetet ha blåst upp den här vinsten. Mm. Och där tog det lite grann stopp. Mm. Från 388 kronor ner till 20 öre. Aj! Det räcker inte. Aj, aj, aj! Ja, men det låter bättre, Filip. Och det här var på 10 månader. Och det är också så här, hur kan man göra för att någonstans skydda sig från sån här grej? Och om ett bolag skulle vilja blåsa upp vinsten. Mm. Alltså, vad är... Mm. Hur liksom skyddar man sig för det? Det är samma sak med ett bolags intäkt. Mm. Vad är en intäkt egentligen? Nej. Är en intäkt när du ett resebolag säljer en resa? Eller är det när gästen har kommit hem och inte har något klagomål eller något ersättningskrav eller någonting? Alltså, när räknas det som en intäkt? Vinsten blir ju lite mer konkret. Jo. Så. Men även i det här fallet så kan vi helt till 100% inte skydda oss. Och här är flera i ledningen. Koncernens revisor, även i detta fall Öhrlings, PricewaterhouseCoopers, misstänktes för grov svindleri och bokföringsbrott. Mm. Svårt att skydda sig mot. Det är väldigt svårt, och vi pratade ganska mycket om det här liksom inför att vi skulle spela in det här också. Hur man ska tänka som i aktieägare. Liksom hur, för det är samma här, det bygger väldigt mycket på förtroende ju. Vi är aktieägare i bolag, och så har vi liksom, det vi
har att gå på, det är ju de här rapporterna som kommer varje kvartal egentligen, om man kanske träffar bolaget på någon träff och sådär. Men i övrigt så har vi ju inte jättemycket insyn, och då måste ju vi lita på att den informationen som kommer ut är sann. Mm. Och är det någon då som lägger på ett lager med liksom brott över det här och liksom medvetet fuskar, om vi går tillbaka till Enron då, där det liksom fanns ja, men då liksom värde på partnerskap som inte hade tagits upp och sen helt plötsligt försvann det, eller, liksom, eller som det här med uppenbarligen liksom har fuskat. Det är helt omöjligt att värja sig. Och då blir det enda som man kan göra då, det är ju att se till att man då inte bara har liksom ett bolag i portföljen. Det är ofta, ja, där vi hamnar igen ju. Mm. För den här risken har vi ju alla. Mm. Ja, och sen kan jag ju också tillägga i det här fallet, just med att det är svårt för oss, precis som du säger, att faktiskt få en förståelse och hitta det här själv, mm, kanske, så ska vi ju tacka gudarna för att vi har grävande journalister där ute. Som i mångt och mycket faktiskt hittar den här typen av problem. Verkligen. Vi ska kika på det sista bolaget, och det här är ju lite annorlunda, för att när vi skulle sätta ihop det här liksom programmet så sa vi så här, vi måste ha med Framfab. Och så gick vi in och så började vi läsa på, och så insåg vi att så här, men Framfab har ju aldrig gått i konkurs. Nej. Vad vi kunde hitta. Men så då ville vi ändå bara lyfta det för att ta upp en liksom och slå hål på en sanning någonstans. Framfab, vi är också då tillbaka till den här IT-håsen. Det här IT-konsultbolaget då grundades 1995. Under namnet av Framtidsfabriken, Framfab. Andra året efter att internet kommersialiserades, typ. Ja, var snabba på pucken där. De var väldigt kända, och tillsammans med Icon Media Lab var väl liksom två rivaler då, sedan vi har förstått det rätt. Och sen verkade det då som att liksom Framfab var lönsamt. Det var ju långt ifrån alla såna IT-bolag som var det. Men sen kom då liksom den här kraschen 2000. Och man liksom köpte många bolag med aktier. Liksom, ofta är det så att ett bolag som får en ganska hög värdering kan ju använda liksom värdet på sitt egna bolag för att köpa nya. Mm. Så istället för att ge kontanter, om jag ska köpa upp ditt bolag, istället för att ge dig cash på bordet, så kan jag säga att du kan få lite aktier i mitt bolag. Ja, för även om du har en hund som du vill sälja för 1 miljon, så tycker jag att det var lite djup, en miljon för en hund. Men då kanske jag kan betala med 2 stycken katter för 500 000 var. Exakt. Lite grann för att hårdra och raljera lite grann. Och i det här fallet, som du säger, aktien var väldigt högt värderad, och det var lite... VD:n var speciell. Ja, men det var ju så här, det var väl mycket det vi såg här också. Vi pratade, alltså VD:n hette ju Jonas Birgersson, och på Icon Media Lab så var en av de här framstående personerna Johan Staff från Holstein. Och det här var ju visionärer, alltså liksom skulle förändra världen och så här. Och man rycks ju lätt med det här då på något sätt, och det kan jag förstå. Jag menar, du och jag har ju träffat många bolag genom våra aktieår då, och man ser både liksom visionära ägare eller företagsledare, och inte så visionära, och man tenderar ju ganska mycket med att liksom haka på de som är visionära, för att de säljer ju sitt bolag och sin idé på ett fantastiskt bra sätt, och det gjorde ju de här grabbarna. Men sen blev det tufft, och man fick liksom, när kraschen kom så fick man skära ner ordentligt, alltså personalstyrka, aktier kraschade och så vidare. Men man överlevde. Mm. Och 2006 sen så gick man faktiskt ihop med Icon Media Lab, och idag så går man under namnet LBI International. Jag vet faktiskt inte riktigt vad de gör. Nej. Så. Men det lever kvar. Och intressant kurios är att bredbandsbolaget knoppades av från det här Framfab längs vägen. Så det finns ju lite saker kvar ändå. Ja, och just det här, precis som du säger, att visionära ledare man kan ryckas med, ibland kan det vara så att man är visionär men inte lyckas ta visionen hela vägen ner till att faktiskt leverera på det man säger att man ska göra också. Och någonstans den här lärdomen måste ju bli liksom att göra din egen analys. Exakt. Även fast en företagsledare kan vara tongivande och visionär och liksom försök läsa på själv och bilda dig din egen uppfattning. Och sen är ju riskspridning kanske aldrig fel heller. Nej, men det är ju inte det. För att om man då sådär, ja men om man har 10-15 bolag och ett går sönder, så är det ju, ja, då blir ju inte det en jättestor del av kakan. Men har du liksom 1, 2 eller 3 bolag så smäller det mycket hårdare. Ja. Och det är ju så här, där är vi ju tyvärr som aktieägare, vi får ju inte full koll förrän det är för sent i ett sånt här fall. Så att, har du 10 aktier och ett går i konkurs, då kommer ju portföljen gå ner 10%. Ja. Om det är samma vikter på bolagen, när varje bolag står för 10% av portföljen. Exakt. Det är ju inte roligt, men din portfölj kommer ju överleva. Det gör den.
Någonstans, så bara ett medskick till de som tittar på det här. Jag vet faktiskt inte om det finns några filmatiseringar just kring Framfab och den resan. Vet och inte. Om det gör det så får de jättegärna kommentera nere på YouTube-klippet. För det är ju intressant för oss också att titta på. YouTube-klippet eller under hashtag Avanza Play på Twitter eller på Instagram. Så kan man få foten om man sitter och tittar på en sån film och säga att här kan ni se den. Så blir vi jätteglada. För film är väldigt kul. Ja. Jag tycker det är ett bra sätt att lära sig. Och vi kan, de här filmerna vi har pratat om nu, vi kan väl skriva dem i beskrivningen också till det här klippet. Ja, men det kan vi göra. Så att ni har koll på dem. Då får vi önska er en trevlig alla helgorna. Helg heter det ju faktiskt. Och så ses vi igen i nästa vecka. Det gör vi. Ha det bra. Ha det bra. Hej då.